Det här är Beatas gata. Hon är 2 år i december. Och jag har blivit allergisk. Ja, jag har blivit allergisk och därför ska jag sälja henne nu. Gatan är jättesnäll. Man kan ha henne lös på inhägnat område. Hon tycker om katter och andra hundar. Hon har lite svårt att visa sina känslor bara liksom så. Men innerst inne tycker hon om andra hundar. Och är jättesnäll sova. Och jättelydig så när hon sover. Och så. Sen när man ska gå på stan med henne. Då skickar jag med extra utrustning. Spikskol för att liksom ha någon chans att stå still när hon drar. Och handledsskydd. Knäskydd och hjälm faktiskt. Ja, och det är bara för att jag är... Vad sjutton sa han? Så är allergisk eller familjeproblem. Allergisk. Ja, hon blir 2 i december. Och liksom så. Ja, så. Och priset är mycket viktigare än hemmet. För jag behöver pengar till Nickes sadel. Undrar vad Emma säger nu. Så, kom och köp.